Je tady kometa, kde jste, rok Peru nedělá. Bylo to brzo hra. Jo, kdo je kometa tady? Arvin, rok Irin. Nu kör vi! 30 sekunder, musik kommer här! Vi ställer upp all längs bakre ringen. Snyggt! Som sagt, vi kommer dela upp dem i två hit. Vi kör 60 sekunder. Vi börjar med första hitet. Där har vi David Eriksson och Madeleine Andersson. Följt upp av Karl Ekenström och Lisa Lindström. Jesper Broberg och Veronica Lind. Och Fågan Rosell och Sara Rosell. Hela gänget är redo. Då bjuder vi på 60 sekunder musik. Varsågoda. Thank you.
fram i 20 sekunder. Med hela gänget samtidigt. Vi tar och gör så här, vi presenterar dem ännu en gång till. Vi har David och Madeleine. Och publiken